Uppgift 16. Melvin påstår att den rektangelformade poolens omkrets är 28 meter. Undersök om detta stämmer. Vi pratar om rektangel. Om det är rektangel så pratar vi hela tiden att vi har 90 grader. Så om vi kan säga att den här är 90 grader så vi kan använda Pythagoras sats. Pythagoras sats säger så här. A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Vi kan anta det här som är A upphöjt A, så A upphöjt till 2 plus. Vi kan anta den som är B, så har vi A minus 2 upphöjt till 2. Och hypotenusen som är C, så har vi A plus 2 upphöjt till 2. Så har vi A upphöjt till 2, och där är med kvadreringsregel, så har vi A upphöjt till 2 minus 4A plus 4 är lika med kvadreringsregel också, så har vi A upphöjt till 2 plus 4A plus 4. Dessa tar varandra, så har vi bara dessa tar varandra också, minus 4 och minus 4 där. Så har vi bara, om vi tar, så tar vi 4a där, 4a, så har vi a upphöjt till 2 minus 8a, är lika med 0. Faktorisera a, multiplicera med a minus 8, är lika med 0. Så har vi a sub 1 är lika med 0, och a minus 8 är lika med 0. Där är 8, där är 8, så A, det här 0, är lika med 8 meter. Och då, ska vi titta nu, om det här är 8, det måste vara, den här måste vara 6. Och vi har, omkrets är lika med 2 basen, och därmed 2 höjden. Basen är 8. Höjden är 6. Här har vi 16. 16. 2 gånger 6 där menar det. Plus 2 gånger 6 är 12. Det är 28 meter. Det är sant.